allihopa och välkomna till en ny video. Jo, vi filmar upp. Tyst med det. Och idag, eller nu så... Alltså, jag ska sova över här. Och det ska bli jätteroligt. Och vi har ett fort här. Det är helt sjuk kaos. Och där har vi lite... Tyst med det. Och där har vi lite fråga också. Till så här, allt. iPad och sånt. Då kan jag få köra lite nu. Bara får jag göra den här TikToken. I got plans for you. Över jorden. Varför? Det var bara. Häst upp till igen. Finns det så många sidor? Jag filmar det, Arvid. Nej, jag filmar mig. Jag lovar, jag filmar mig. Säg jag filmar mig. Arvid! Hoppsan! Han menar inte det. Alltså, han pekade. Nej! Jag pekade bara. Med pekfinger. Du, jag pekar bara. Du har gjort fel. Det där är med pekfinger. Nej, med långfinger. Nej, det är faktiskt med pekfinger. Nu ska jag göra en TikTok här. I got plans on you. Kan du stå där? Okej. Okay. Baby girl. Alltså varför ser du? Jag stänger för högt. Kan du pausa? Varför? Så säger vi när vi kommer. Vi återkommer. Här är han. Visa. Nu ska vi. Visa tältet. Kom. Du tog den här och visa. Nu ska vi äta. Jag tar bara. Så här fina tältet. Är du fast nu? Okej, ja. Vet ni vad vi äter? Men alltså! Lilla skrotnisse! Dra upp dragkedjan, Arvid! Men! Jag håller i, dra bara! Dra då! Ska vi stå här hela dagen? Men det är någon som har gjort en fus här! Ni har ju satt fast där! Nej! Jo! Nej! Vi skriker inte, för Arvid höll på. Men... Då... Nu har ni ett fängelse. Ni hade fängat fast den här. Nej. Nej. Alltså, Arvid, du får stänga. Vi har fulla händer. Ja. Ni har fängat fast den. Nej, vänta. Vi sätter den här. Varför jag vill... Alltså... Men jag tänker stå. Det tänker inte jag. Mami! Muffins, halmgrottor, för att de är gigantiska.
typ så här. Se hur gigantiska de är. Kommentera om ni har sett större hallongrottor. De är ni får inte så här kommentera bara för att ni så här vill. Så här stora. Det är typ halva mitt huvud. Kolla, så här stort. Ansiktet heter det. Tidom. Det är sant. Det är sant. Jag sitter inte helt på en stol. Nej, jag sitter inte på handtaget. Jag sitter inte på handtaget. Jo, det gör han. Nej. Är den här god? Men sitter den helt stenhård? Nej, hallå, den är stenhård. Jag sitter på en riktig stol här faktiskt. Bella. Han gör det inte. Han sitter på en stol nu. Ja. Alltså seriöst. Det gör det. Men sätt dig. Men jag sitter ju. Jag sitter ju på stolen. På den andra stolen. Aha. Den som är bättre. Ja. Men det var på riktigt en stol där. Ja. Vi ska äta. Alltså ser ni här? Jag har aldrig ätit en sån här. Och alltså den är hård här. Se. Det är så att man skulle flytta ner. Men se här. Den är hård. Först är det slime. Man får inte känna på något jag har ätit. Men min kommer man inte ner i. Så, oj. Se, kolla. Och där inne är det liksom lite här. Kolla. Det ser så slime. Det ser som mitt scrunchy. Se. Det ser ut som slime. Är det gott? Vad är det för något? Kan man äta slime? Ni bubstas med mig. Smaka. Ugnspannkaka. Vadå? Var ja, ni smakar på din ugnspannkaka. Vart går när vi äter upp? Alltså, tyst. Alltså, det här var ganska gott. Det här där i smakar som ugnspannkaka och det var ganska gott. Så jag gör såna här. Ja. Kommer nu upp. De här får 9 av 10. Alltså nu ser inte här, hon bara försvann. Om man gör så här så du fick mina fötter va? Ser du? Vi sitter på en likadan stol som jag. Vi sitter på samma stol. Ja. Och hon är liksom ett år äldre. Ja. Alltså vi sitter på samma stol. Ja. Kolla då. Nej, vi lurar bara er. Kolla här. Vi sitter ju på samma stol. Men jag sitter på kanten. Haha. Break by skurvar. Alltså du. Alla hela världen kan se det här. Oj. Vi fattar ju de som kollar på det här. We're my girl, baby, you girl, I give my goody. Alltså förlåt för vi är TikTok-nörda, men vi är TikTok-nörda. Jag måste göra en TikTok. Så TikTok-nörda är jag. Ja, vi gör den här. Inte nu. Vi gör den så här där ute sen. Ett. Två. Och hej. Där, vi tar den. Aga. Där, vi tar den. Vad ska vi tänka göra så på dubb och det? Men den är jättemtålig. Nu gräver vi ner den. Det mina sprickor i. Och den funkar inte. Ja, men gör du det? Som du gjorde. Nej, Arvid! Arvid! Här. Du får den. Nej, det kan inte vara gott. Där ligger jag och styr den! Låsa in den! Är det nu? Vi går snart, hejdå! Nu ska vi äta hallongrottor. Vi återkommer när vi har ätit upp dem. Alltså, vi ska äta upp dem här nu. Det var jättegott.
Ja. Och Arvid springer runt och gör med sin telefon. Bara, super. Alltså det var ju verkligen inte så att vi såg vart vi var. Vart var det då? Var du då? Filmen nu vill du berätta. Vi kan lägga den där för länge. Då kör vi. Ser du, vänta. Han tog den. Men, jag måste göra min kaka. Okej. Arvid! Gjorde du inte det? Nej. Det är så du får lova, Arvid. Jag lovar! Han har kastat in den busken. Vilken buske? Den här busken. Jo. För annars kan det inte gå så snabbt. Ta fram den då. Den är inte i busken. Han ljuger. Nej, han ljuger. Sommar och vi
like it on the blossom. Ambulansen eller tre låtsas vara blind och kolla på handikapp. Visa handikappkortet. Ja. Han bara, och det måste ju vara att man visar handikappkortet. Och låtsas vara bra. Och sen så när jag kör på en, han bara, jag är handikappad och blind. Aj, det är så jävla roligt. Ja. Förlåt, jag svärde. Fan, låter kör med en blind brorsa. Jag ska dra in dig. Jag ska anmäla dig som in i HA vetet. Och så ska jag ta ditt hjärta nummer. Oh. Nej, regnummer, ditt hjärta regnummer. Så ska jag ta ditt hjärta regnummer och lägga in det som in i HA vetet. Ja, alltså det kommer bli så det gör det. Nej, det klarar man. Men ska vi säga hejdå? Nej, vi har nog gått på 19 minuter. Men det är roligt lite. Ja, om ni tycker den här videon var tråkig så vi bara hoppade och sånt typ. Nej, vi har ätit också. Ja, men att vi slutade arbetet från tältet. Att vi inte gjorde så roliga saker. Det var därför vi visste inte ens vad vi skulle göra. Det är därför vi gör en vlogg. Men vi ska nog göra fortsätta med en sak som vi vill. Ja, men då kan vi inte filma. Nej, men vi filmar. Vi är inte så bra på att filma allt. Vi kan göra det när vi bygger så här, så det står framför. Så. Nej, men vi ska göra en sak. Vi kanske gör en vlogg innan ikväll, men sen kommer vi i alla fall göra en ikväll. Ja, nej, imorgon eller natten. Nej, ikväll. Vi ska filma. Hej då, säger Bella. Hej hela världen. Idag så har jag och Bella. Vänta. Idag så har Bella och jag gjort en massa vloggar. 3, 4 eller 2 stycken. Det har varit kul. Det har varit bra. Och där står hon. Och håller stjärna. Nu stänger vi av.